Varmt välkomna även ni som ser det här i efterhand. För er ska jag berätta att datumet är 5 juli 2016 när vi befinner oss i Visby. Kanske kan vara bra att påminna oss också, man vet inte. Det är, man är i den här Almedalsbubblan lite grann och glömmer nästan bort vilken dag det är. Men så är det, 5 juli. Jättekul som sagt att så många är här. Det här seminariet har rubriken Inlandsbanan, outnyttjad resurs för tunga godstransporter. Och det är Inlandsbanan som också bjudit in till det här. Vi har, innan det här seminariet så har vi kort pratat om, och de flesta av er var med även på det tror jag. Där pratade vi om hur Inlandsbanan skulle kunna användas mer för arbetspendling i norra Sverige. Men nu ska vi alltså prata mer om hur godstrafiken kan utvecklas där. Så att, om det är okej med en liten ordvits här så ska vi byta spår lite lätt. Och jag är från Västsverige. Jag heter Hanna Bärheim och jobbar till vardag som PR-konsult på PR-byrån Westander, där jag leder vår hållbarhetsenhet. Och jag kommer att moderera det här seminariet. Eller jag har redan börjat om ni inte märker det. Inlandsbanan går genom ett område som är väldigt råvarurikt i Sverige. Och där merparten av våra naturtillgångar faktiskt finns. Banan skulle kunna spela en ännu viktigare roll i transportsystemet. Godstransporterna förväntas dessutom öka, eller de ökar redan och de förväntas fortsätta göra det. Inlandsbanan skulle kunna bidra till att minska sårbarheten för näringslivet här, påstår Inlandsbanan. Vi kommer att få höra mer om det. Med ganska små insatser skulle bärigheten på Inlandsbanan öka. Man skulle alltså kunna uppgradera banan med relativt små investeringar, så att den kan fungera som ett fullgott alternativ och bidra till att öka kapaciteten, vilket verkligen är något att sträva efter. Och hur det kan bli verklighet kommer vi prata om under den närmsta tre kvarten. Lite mer här om Inlandsbanan. Peter berättade på det förra seminariet, men för er som inte var här då eller som inte har sett det klippet, så förvaltas Inlandsbanan av 15 kommuner som banan går igenom. Den är nästan 130 mil lång, om man avrundar lite generöst, och går mellan Kristinehamn i Värmland i söder och Gällivare i Lappland i norr. Redan de gamla grekerna, vill jag nästan säga, höll på att bygga en järnväg här. Men planerna, de första tankarna och planerna på det här, det var någon som vaknade till här i publiken, det var roligt. Första planen var faktiskt redan på slutet på 1800-talet. Men det här är verkligen inte någon museijärnväg. För er som var här och såg filmen här som Peter visade, så är det verkligen liksom ett framtidsscenario. Men även om man inte tittar på just den och dras med i den härliga science fiction-känslan, så finns det verkligen framtidsutsikter här. Vi har ju redan pratat om på det första seminariet om vad Inlandsbanan skulle kunna betyda för att göra kollektivtrafiken bättre, effektivare. Inte minst göra den mindre fossilberoende. Men nu ska vi alltså prata om hur den skulle kunna användas för godstransporter. Vi håller som sagt på till 16.15, en trekvart med andra ord. Twittrar ni om seminariet så får ni gärna använda aliaset att Inlandsbanan AB. Och har ni några frågor så är det också extra viktigt att använda den. Och fundera som sagt också på om ni har någon fråga att ställa till panelen i slutet av seminariet. Men då ska jag inte låta er stå här och sysslolösa in till mig här. Välkomna hit Anders och välkommen tillbaka Peter till scenen, Per och Isak. Jag ska såklart presentera er också lite grann. Jag tar det bokstavsordning här för att vara riktigt demokratisk. Anders Björnström, du är vd för LKAB Malmtrafik och ansvarig för logistik på LKAB, har du också berättat. Så att han har alltså koll på både hamnar och järnväg kan man säga, för viktig infrastruktur. Isak From, du kan räcka upp en hand, se vem jag pratar om här. Riksdagsledamot för Socialdemokraterna, sitter i miljö- och jordbruksutskottet, också suppleant i näringsutskottet. Och han är också västerbottning, det fick jag gärna säga, från Norsjö. Stämmer det? Ja. Ska man inte missa sån viktig information. Och Peter Ekholm, för er som inte har träffat honom tidigare eller hört honom här tidigare, så är han då vd för Inlandsbanan. Och har då bjudit in till det här seminariet helt enkelt. Så att det är tack vare det vi står här kan man säga.
Och du har en bakgrund i turistnäringen och har bland annat projektlett Snötåget, som vi fick höra mer om här tidigare. Och Per Åsling, du är också riksdagsledamot, liksom din kollega där, Isak, bredvid dig. Och du sitter för Centerpartiet, ordförande i skatteutskottet och suppleant i näringsutskottet. Finans, ja, så där. Ja, då har vi koll på läget. Välkomna hit alla fyra. Jag tänker först och främst, vi har ju ett nationellt mål om en fossiloberoende fordonsflotta till 2030 och minska. Miljömålsberedningen kom så sent som för 2 veckor sedan ut med rekommendation om att minska med 60%, 70% utsläpp från transporter och sådär. Hur, och det är också svårt någonstans att komma ifrån behovet av de här långa transporterna som vi har i vårt land. Hur ska vi kunna nyttja järnvägen bättre? Vill du börja svara på den, Anders? Nu. Nej, men det är ju egentligen att ta det vi transporterar på väg till järnväg. Det är ju det enda sättet som jag ser det. Och ur ett miljöperspektiv så tror jag att det är en fördel. Ju mer gods som går på järnväg, desto bättre är det. Ja, vad säger du? Peter, låter som musik i dina öron, va? Det låter som musik, men det är också utifrån mitt förflutna i besöksnäringen, så är också så att besöksnäringen i Norrlands inland, som är kraftigt växande på flertal orter, den behöver ju en god infrastruktur, men den behöver också gummihjul. Det vill säga, genom att flytta gods från väg till järnväg så skapar man ju också möjligheter för den näringen att blomma. Så det här är ju en win-win-situation. Vad säger du, Per? Ja, jag kan bara hålla med mina två föregående talare här, eller kompanjoner här uppe. Men det är ju också viktigt att se att med Inlandsbanan så kan den ekonomiska aktiviteten i Norrlands inland öka. Vi kan tack vare Inlandsbanan se till så att till exempel skogsråvaran eller malmtransporter ökar ännu mer. Just skogsråvaran tror jag kommer att vara väldigt central. För ska vi då uppnå det mål som vi nu diskuterar politiskt om att ersätta det fossila bränslet med någonting annat, då är det ju första hand biomassan. Alltså skogen i Norrlands inland som ska nyttjas, och då kommer Inlandsbanan att spela en oerhört central roll och kommer att bidra till utveckling, fler människor och tillväxt i Norrlands inland. Kommer komma tillbaka till flera av de här frågorna, tror jag du lyfter jättebra. Isak, vad säger du? Jag tycker att vi behöver se kombinerade transportsystem. Alltså vi kommer att vara beroende av lastbilar för all framtid. Men det är ju frågan, vad tankar vi dem med? Då är det ju precis som Pelle här säger, alltså att vi kommer att behöva nyttja skogen betydligt bättre. Idag så lämnar vi ju faktiskt kvar groten i hela Norrlands inland för att den inte är lönsam att transportera. Och regeringens mål med att ställa om både fordonsflotta och även i takt med Parisavtal, miljömålsberedningens arbete och så vidare, så kommer vi behöva. Vi kommer behöva alla de här pinnarna från skogen, och de ska transporteras, och den skogen finns ut efter Inlandsbanan. Där har vi liksom det stora perspektivet, alltså ytterst klimatfrågan här som det faktiskt handlar om. Men vad betyder Inlandsbanan som infrastruktur för den här regionen? Vill du svara på det? Ja, det är ju nåder som går genom inlandet. Som är ju outnyttjad. Halva året på den norra delen så kör man ju ingenting, ingen trafik vintertid. Och det är klart att vi måste ju få upp efterfrågan på transporter efter den också. Och då måste vi också finnas förutsättningar för det. Och det är ju bärighetshöjningar som är väldigt nödvändiga och centrala i det. Och även industrins efterfrågningar. Alltså industrin måste tydligt signalera att det här behövs, det här vill vi ha. Vad säger du, Per? Jag har förstått att du är till och med liksom andra generationens ambassadör och lobbyist för den här banan. Ja, nu provocerar jag att backa lite bakåt. Men alltså, det är ju så, för 30 år sedan, då gällde ju inte frågan när det gäller Inlandsbanan, vad kan den komma att betyda? Då var frågan, ska den läggas ner? Och det gick ju så långt så att det fattades ju till och med ett beslut av den socialdemokratiska regeringen 1991.
att Inlandsbanan skulle läggas ner. Jag tycker att det är glädjande att höra den här diskussionen nu. Det är ju den här diskussionen som vi skulle ha tagit redan då. Men bättre sent än aldrig. Isak pratade om behovet av att investera. Det är väldigt viktigt så att det blir en bättre ekonomi och en högre kapacitet på transporterna. För det kommer per automatik att innebära att det är lättare att nyttja Inlandsbanan för att transportera då inte minst skogsråvaran som jag var inne på tidigare, men också andra naturtillgångar i det här området. Och det ena biten av ett mynt, det andra är ju att det också då kan innebära personbefordran. Nu har vi hört tankarna i södra delarna. Det är klart att det finns en potential norr om Östersund också när det gäller personbefordran. Det kommer att vara lättare att bo och verka i Norrlands inland med en bättre fungerande inlandsbana. Mm. Peter, nu har vi två riksdagspolitiker här som båda nämner liksom, ja, ni talar ju varma för inlandsbanan får man väl säga, tolkar jag det som, även om ni håller med mig. Men också prata om investeringar och öka bärigheten och sådär. Det låter väl ganska bra, Peter. Hur mycket är det egentligen ni tycker som ni har beräknat att det behövs för att öka bärigheten på hela banan så att det ska kunna användas fullt ut? Och det här var ju ljudmusik förstås, men det är ju för Inlandsbanan så är ju den övre delen. Jag var inne på det tidigare att med ett projekt som slutförs nu i sommar så kommer bärigheten att vara 22,5 ton, alltså den gamla stambanestandarden, hela vägen ifrån Mora upp till Arvidsjaur. Då är det den sista sträckan, om vi tittar på kartan här, så är det den sista sträckan Arvidsjaur och Gällivare. Den sträckan som idag har 20 tons bärighet som behöver ökas till 22,5 tons bärighet. Det där är extremt viktigt. Det innebär ju att man kan köra i princip 10 ton last till per järnvägsvagn i princip gratis. Man förstår ju vad det betyder för transportekonomin. Och när Isak var inne på groten som lämnas kvar till exempel så innebär ju det här skillnaden. Men vi har också skillnader för Anders verksamheter. Det innebär att till exempel skulle öppnas möjligheter att köra Gråberg söderut till exempel, vilket idag inte fungerar. Mm. Och hur mycket investeringar du behöver, sa du? 210 miljoner är de beräkningar vi gör idag behövs för att göra den bärighetshöjningen. Mm. Alltså, om jag tänker i de här sammanhangen, vi pratar om infrastruktur och sådär, så är ju faktiskt det småpotatis, va? Kan man väl säga. Men får vara lite skarp mot er här liksom riksdagsledamöterna i sammanhanget. Så vad väntar ni på egentligen, Per? Och du som dessutom har talat om här, du var ju tidigt ute och förstod det här långt före din tid. Varför händer det? Varför har inte de här pengarna kommit fram än? Ja, det är en bra fråga. Men det gäller ju också att få en politisk uppbackning om Inlandsbanan. Den har inte varit tillräckligt stark. Jag vet ju att under regeringstid så har vi först och främst då sett till så att beslutet att lägga ner banan revs upp tidigt 1990-tal. Och vi har också sett till under alliansregeringens tid att anslagen har ökat i en ganska ordentlig takt. De här 210 miljonerna, det är ju en i infrastruktursammanhang en väldigt liten investering som jag är övertygad om skulle ge en snabb avkastning. Och nu står vi i ett läge där regeringen ska presentera nya infrastruktursatsningar och jag hoppas att Isak lyckas förmå regeringen att ta med Inlandsbanan. Jag kan lova att jag ska göra vad vi kan ifrån vårt håll för att regeringen då ska satsa de här pengarna. Det är mycket fokus i debatten nu på ett Sverigepaket. Men fokuset är ju tyvärr ifrån Stockholm och söderut. Det borde ju vara ett fokus på hela Inlandsbanan. Och nu vet jag ju att Inlandsbanan med Peter i spetsen kommer att träffa Sverigeförhandlingarna. Det är bra. Och här måste det då bli reell verkstad och avsättning av offentliga resurser. Det är en nödvändig och bra investering för hela landet. Mm. Det var ett tungt last där som kastades över dina axlar här, Isak. Jag vet inte hur du kände det, men det var det är ganska stort ansvar. Nej, men det, kommer du förmå regeringen att se det här? Det som jag tycker är viktigt att man lyfter fram, som vi pratade om tidigare också när Sverigeförhandling var här, alltså tvärbanornas betydelse och kommunikationen med stambanan och kommunikationerna med en kommande kustjärnväg måste också lyftas in så att vi får ett fungerande nät. Mm. Och det är ju klart att om Pelle Åsling
släpper sina allianspolar och tittar på landsbygden och tittar på småföretagarnas förutsättningar, så kommer vi att kunna, så kommer Centerpartiet att kunna göra upp med regeringen på många sätt. Mm. Det är jag helt övertygad om. Mm. Men bara för att få tydligt besked från er två här, ni, tycker ni personligen att, att det här är, den här investeringen är värt för att minska, ja, till exempel sårbarheten för näringslivet i regionen? Skulle du säga ja på det? Ja, men absolut. Och där, tillbaka igen till det jag sa. Jag tycker att näringslivssignalerna har varit för dåliga. För att ska det komma in till regeringskansliet, så måste det vara tydliga direktiv via näring till trafik. Att det här, de här investeringarna är väldigt viktiga. Nu har ju Inlandsbanan här fått strukturfondsmedel också för de här första upprustningarna. Och det är ju som en del. Och jag tror att det är fullt möjligt att kunna fortsätta på den vägen också. Mm. Vad säger du, Per? Eller Pelle, kanske jag också ska säga här. Lite familjärt. Ja, jag tycker att jag med önskvärd tydlighet har sagt att det måste satsas. Det ska satsas. Och vi har sett till tidigare från Centerpartiets sida att vi har gjort skillnad. Och vi kommer fortsätta med det arbetet. Har man då hela landet perspektivet för sina ögon, så måste också järnvägen i norra Sverige förbättras. Ett första steg nu är att öka bärigheten från Östersund hela sträckan upp till Gällivare. Och ett nästa steg som också Isak talar sig varm för, det är att se till att tvärbanorna, alla, kommer i drift. Mm. Bra, mycket tydligt. Jag är nöjd med det tydliga beskedet. Tydliga signaler från näringslivet, säger ni. Då tittar jag direkt på dig, Anders. Hur ser du att ni skulle kunna använda Inlandsbanan mer? Om den då, bärigheten då ökar? Ja, det är klart. Vårt huvudfokus är ju inte Inlandsbanan överhuvudtaget. Utan idag använder vi väldigt lite. Det är ju nästan ingenting då. Men vissa möjligheter utan finns ju om man skulle göra någonting. Men jag vill bara säga att vårt fokus är Malmbanan och Ofotbanan. Och vi kommer ju inte att köra någon järnmalm över Inlandsbanan på överskådlig tid. Men däremot en uppgradering skulle kunna ge vissa möjligheter. Vi är ju ute efter att få redundanta system. Och skulle det kunna hända någonting då med våran stambana till exempel då, söderut, norrut. Ja, då är ju givetvis Inlandsbanan ett alternativ. Och alternativet det är ju att det finns möjligheter när det gäller tillsatsmedel. Vi kör en del kalk, vi har dolomit, vi har cement, vi har kol, vi har olja. Den typen av material, det skulle kunna vara en möjlighet. Men då krävs det så att säga någon form av uppgradering. Så att möjligheter finns. Mm. Men, och det mesta just ni transporterar är ju förstås ovanligt tungt jämfört med många andra transporter. Va? Det tror jag det har vi full förståelse för, att de är så tunga som de är. Men du som har koll på logistik allmänt och är verksam i regionen här, och säkert lite om det och kring dig tror jag. Vad kan du säga om andra delar av näringslivet, liksom andra företag? Och så är det många, tror du, som skulle kunna använda den här banan för transporter? Nej, men givetvis är det skogsnäringen som har den största, så att säga, vinsten i det här. Då. Det tror jag ju. Men svårt att säga, men potential finns i alla fall. Mm. Peter, jag tänker här, ja, du pratar om att ersätta en del av vad kallar du det? Trafik på gummi eller något sånt. Det är lätt att tro i gummihjul. Nej, men just att som jag förstår det, ersätta tunga lastbilar med järnväg delvis. Liksom, om jag skulle vara åkare här så skulle jag kanske fundera på så här, vill du göra mig arbetslös här? Vill du liksom slå undan möjligheterna för den branschen att verka i norra Sverige? Nej, det vill jag absolut inte. Och här är faktiskt en del som jag tycker har saknats i hela debatten kring järnvägen för norra Sverige. Det är ju faktiskt, vi känner ju till konkurrenssituationen för åkerinäringen. Och det är ju de långa transporterna, alltså när man lyckas få åt sig en kedja som fungerar över långa avstånd. Det är då konkurrenssituationen, gärna med utlandet, blir väl tuff för vår svenska åkerinäring. Då. Framförallt den svenska åkerinäringen som försöker leverera det här med stort socialt ansvar. Där skulle man ju i kombination då med intermodalt, det vill säga tillsammans med järnvägen, hitta bättre lösningar. Det vill säga att man på den lokala arbetsmarknaden, där värnar man om gummihjulstrafiken. Det vill säga entreprenadmarknaden och åkerimarknaden säkrar sin hemmamarknad. Och på de långa transporterna jobbar vi med järnvägen. Det skulle ju faktiskt konkurrensstärka åkerinäringen. På det sättet så gör det. Mm.
Nu pratar vi primärt om godstransporter här, men vi har också pratat lite om kollektivtrafiken och möjligheten finns. Jag är lite nyfiken på hur många här inne har någon gång åkt på Inlandsbanan? Upp med en hand. Ja, några ambassadörer, men några som har den upplevelsen kvar. Ja, kanske blir med de här supersnabbtågen i framtiden här. Jag tänker så att nu är det också beslutat att Norrbotniabanan ska bygga, eller något delbeslut i alla fall, och EU har beslutat att gå in med medel och sådär. Finns det någon konkurrens här, Isak och Per? Ser ni att det är det risk att det blir antingen eller? Vad säger du, Isak? Det är kompletterande. Mm. Alltså det ser vi också att Botniabanans förlängning, som jag vill säga, upp till Luleå. Man stannar ju på halva vägen liksom. Luleå ligger ju, det är väldigt mycket kvar ovanför Luleå. Och där har du ju en betydligt större andel person- och pendlingstrafik också. Så man ska inte sätta dem mot varandra. Jag träffade turistföretagare i södra Lappland i förra veckan. Och idag så tar det 15 timmar att åka buss från Sundsvall till Borgafjäll. Det är inget alternativ överhuvudtaget. Vill man ta sig till Västerbottens fjällvärld så är inte tåget eller bussen en möjlighet, utan de driver ju snarare på för en stor flygplats, och vi måste ju visa på andra konkurrenskraftiga möjligheter, och där är ju Inlandsbanan en direkt möjlighet. Och det är ju kombitrafik däremellan, att man både kan ha turisttrafik, pendlingstrafik och godstrafik i den mån. Mm. Vad säger du, Per? Har du något du vill komplettera med det? Jag tror att det är viktigt att inte börja ställa viktiga infrastruktursatsningar i norra Sverige mot varandra, utan det är komplement. Och i sammanhanget så är det ju så väldigt små pengar att få fart på Inlandsbanan, att höja bärigheten och öka hastigheten. Så att jag hoppas verkligen att det kommer nu då ordentliga investeringsmedel i kommande infrastrukturproposition. Det är nödvändigt att de pengarna kommer fram snabbt. Mm. Du sa inte ställa satsningar i Norrland mot varandra. Och då undrar jag, menar du att man ska ställa dem mot satsningar i södra Sverige? Var det så jag ska förstå det? Nej, definitivt inte. Men eftersom du pratar om de två norrländska satsningarna, nej, Sverige behöver investera för framtiden. Vi behöver investera för att möta klimathoten. Vi måste investera för att få ett starkare och mer konkurrenskraftigt näringsliv. Och då spelar järnvägen en viktig roll. Och det är få järnvägsinvesteringar som har så stor betydelse som just järnvägen i Norrlands inland, där avstånden är så långa, och som innebär då att vi skulle på ett helt annat sätt kunna få ekonomi i turistnäring, i besöksnäringen med andra ord, och i andra näringar som är väldigt betydelsefulla. Jag har flera gånger nämnt skogsnäringen. Ekonomin i skogsnäringen och därmed aktiviteten skulle kunna öka om vi får en bra transportled via Inlandsbanan söderut. Mm. Du står och njuter här, Peter Isse, va? Det är tur att vi spelar in där också. Du kan titta på det igen och igen och sådär. Vi frågar er igen, Isak och Per. Jag liksom riktigt pressar er här. Men det är ju 15 kommuner som banan går igenom, som förvaltar den. Vad tycker ni att era respektive partikamrater i de här kommunerna borde göra för att värna den här och stärka den infrastruktur? Se till att den blir kvar och får ytterligare satsningar på sig och sådär. Vad säger du om det, Per? Vad vill du säga till centerpartisterna? Det är angeläget att man gör som Västhed, som sitter här i församlingen, har gjort i Vansbro. Se till så att man konkret tittar på vad innebär en satsning på järnvägen för hemkommunen. På vilket sätt kan näringslivet stärkas i den egna kommunen? Och se till så att det blir en konstruktiv dialog med partierna i riksdag och framförallt i regeringen. För det är ju ändå regeringen som har huvudansvaret här. Där man både då, förutom att presentera vad utvecklingen kan innebära, också se till så att man håller en press på representanter för respektive parti, så att man då får in ordentliga satsningar i den infrastrukturproposition som kommer nu. Mm. Bra, regeringen pratar mycket om. Vad säger du, Isak?
Vad vill du säga till dina partikamrater? Det är en spännande tid, men jag skulle säga till mina partikamrater att jobba tillsammans med andra partier, Centerpartiet till exempel, som en, och att man inte gör det här till, till en motsatsfråga. Sen är det också jätteviktigt att man får in den här banan likväl som andra infrastrukturobjekt i de regionala infrastrukturplanerna. För finns de inte där så kommer de inte att prioriteras av något trafikverk eller av någon regering. Sen så ser jag också att vi är på väg att kanske skapa ett Stornorrland eller ett större Norrland. Och då kommer det ju vara ett Norrland med betydligt större investeringskapacitet än fyra mindre län. Och då, där är det ännu viktigare att inlandskommunerna jobbar tillsammans. Mm. Delar du den bilden, Per? Vad är det positiva i en tänkbar storregion? Ja, alltså, ja, nu var det väl inte storregioner vi skulle diskutera här. Nej, det var det inte. Jag var nyfiken här. Vi var så överens i övrigt att vi kanske att hitta en skiljelinje här. Alltså, om du provocerar mig att säga någonting där, så har Centerpartiet en ingång att det är väldigt bra att regionalisera Sverige. Flytta makt, befogenheter och pengar från Stockholm. Men kartan ska ritas underifrån och den ska inte sitta och ritas i Stockholm. Så där har vi lite olika ingångar. Men jag delar ju uppfattningen att man måste jobba över partigränser. Men jag svarade ju på den specifika fråga vi fick tidigare. Det var därför jag då bara pratade om vad jag tycker att centerpartister ska göra. Självklart ska vi jobba över partigränser i kommuner, i regioner. Men återigen så är det då till syvende och sist den som sitter vid makten i Stockholm. Och det är då regeringen som har att hantera frågan, att lägga förslag på riksdagens bord. Mm. Ja, mycket tydligt. Tack. Och det är väldigt bra att svara lite på frågor också. Det var inte så. En sista fråga till er här när vi släpper in frågor från publiken. Ni är ju rörande överens, får man ändå säga, om att den här banan är viktig och att den kan spela en ännu större roll i framtiden och sådär. Nu skulle jag vilja få lite klarare för mig så här, vad skulle var och en av er kunna göra, jag höll på att säga på måndag, men då hoppas jag väl att ni får semester, eller snart i alla fall. Men vad ska ni göra i augusti då, säger jag, slutet av augusti, för att fortsätta verka för inlandsbanans väl och ve. Vad säger du, Anders? Finns det någonting du kan göra, vill göra? Nej, vi kommer nog inte lägga ner så mycket. Nu gör jag Petra besviken, men vi kommer nog inte lägga ner så mycket krut på det här. Vi har så att säga så mycket fokus på Malmbanan och ERTMS och allt som kommer med den delen. Och sen har vi en norsk del också, så att det är väl huvudfokus då. Men händer det någonting, så vi ser ju det som en möjlighet. Det är ju det budskap vi vill skicka. Så det finns ju möjligheter. Ja, så ni kommer vara där och nosa på möjligheterna om det skulle bli satsningar? Vi är vaken för allt som skulle kunna effektivisera. Men sen återigen, kan vi få någon form av redundans i systemet, så är det bra. Och det är klart, vi kan ju inte förvänta oss att någonting ska ske om inte vi bidrar. Vill vi ha redundanta system, ja, men då måste vi kanske också ta vissa transporter över Inlandsbanan. Så är det. Mm. Och du är här och bidrar till diskussionen idag, så att jag tycker att du ska inte ta ner din egen insats för mycket här. Ja, Peter, du... Ja, jag vill ju reflektera lite grann där över redundansmöjligheten. Det där är ju förstås den stora, ska man säga, säkerhetsåtgärden. Alltså, svensk näringslivs känslighet i den stora transportapparaten, den tycker jag med all tydlighet, liksom, även i riksdagsregering, har ju liksom börjat lyftas upp till kanske då nackdel för persontrafiken. Men i den här frågan, som är väldigt kort ansats, så skulle ju Inlandsbanan kunna erbjuda den här redundansmöjligheten. Men för oss som verkar inlandet, så att bli vald som tvåa, alltså, det är lika dåligt som att bli näst sist vald på basket. Liksom. Så att, det som är mer intressant, tycker jag, det är ju liksom den egna affären som den här bärighetshöjningen kan åtgärda. Och där har ju du faktiskt, Anders, kollegor som vi träffar nu på fredag i samband med kalket. Vi har ju stora möjligheter att erbjuda kalktransporter till LKAB då, som skulle då gå hela sträckan ifrån Orsa upp till Gällivare. Men det också, öppnar ju också upp möjligheten, som jag var inne på lite tidigare här, att ta med sig Gråbergen ner. Och när man har slutat gjort Schweizerost av Stockholm, då kommer det behövas även i Sverigeförhandlingen Gråberg. Det kommer behövas byggmaterial. Och det finns ju i överdrivna volymer hos dig. Gråberg, det har vi. Ja. Mycket. Men vi har än inte sett någon affär i det. Så det...
lite inspiration om någon som vill twittra här, så tänker jag att jag skulle kunna tolka det där som att Inlandsbanan vill bli Zlatan. Det är lätt lite så här, vill bli bäst i laget och lite till. Vad vill du lova att du ska göra för Inlandsbanan framöver? Ja, men jag har ju ett tydligt uppdrag. Det är ju liksom att ta det här flera steg framåt, absolut. I persontrafiken har vi ju stora möjligheter, det var vi inne på tidigare. Och i godstrafiken är så lovar jag att jag kommer överraska Anders, jag lovar det. Mm. Bra, vi kanske får anledning att återkomma här nästa år i Almedalen eller något. Vad säger du, Per? Vad vill du göra förutom det här du redan har lovat här nu? Jag vet att ni känner er pressade av mig här nu, men vad vill du göra när riksdagen öppnar i höst? Ja, jag har varenda år sedan jag blev invald i riksdagen lagt motion om Inlandsbanan. Jag tänker fortsätta med det. Men jag pratade då med Inlandsbanans vd och ordförande Kajsa här för någon vecka sedan, att det är på sin plats att vi sätter upp ett riksdagsseminarium nu igen. Och det vill jag ta tag i. Och Isak, är det inte lämpligt att du och jag står som inbjudan för ett riksdagsseminarium om Inlandsbanan under hösten? Det löser vi. Ja, men det var mitt löfte. Underbart. Alltså ofta så är det så här, på ett seminarium så har man ju liksom drömmen, och både som arrangör och moderator, att man vill ju komma fram till något konkret. Och det här blir väldigt tydligt här. En ny diskussion i riksdagen. Det låter ju lovande. Då kan ni övertyga fler av era kamrater där. Hoppas vi på. Vad vill du säga, Isak? Vad vill du mer, förutom att samarrangera ett seminarium här? Vad kan du lova att göra? Jag tror att det är fokus som är startat. Hittills har vi ju bara börjat sätta upp målsättningar om fossiloberoende. Nu ska ju det här faktiskt genomföras. Vi jobbar ju nu med, tog över nationella skogsprogrammet från Eskil Erlandsson och jobbar vidare med det. Där är det ju en programgrupp som särskilt tittar på transporter också. Jag sitter med i det politiska insynsrådet i nationella skogsprogrammet, och det här är ju en del i för att utveckla skogen som basnäring, men även mot biodrivmedel. Och då vet vi vart skogen finns. Den finns efter Inlandsbanan. Och då måste man hitta lösningar. Vi måste också lyfta in tvärbanornas funktion för att få helheten i transportsystemet. Mm. Vi vet var skogen finns också. Det är tydliga besked här alltså. Nu hoppas jag att ni har suttit och funderat och formulerat väl valda frågor här. Innan jag släpper in övriga publiken här, så tänker jag, vi har kommit in på skogen väldigt många gånger. Visst är det så att ni har låtit göra någon analys, Peter, ordentligt av just potentialen för skogsnäringen? Ja. Är det så att vi har Gunnar här till och med som, där sitter du Gunnar, som sitter i styrelsen för Inlandsbanan, är det så? Du kan ta micken där, ja. Ja, just det. Det gör jag. Och egentligen är jag ju här idag, då kan man säga, mera som representant för skog och skogsindustri. Va? Men det är riktigt. Vi har gjort en rapport tillsammans med branschforskningsinstitutet Skogforsk. Och det gjorde vi också 2010, och vi nosade på det även 2005. Och det som är intressant är ju faktiskt att en tredjedel av all skog i Sverige, en tredjedel av all skog i Sverige finns efter Inlandsbanan. Och det årliga transportbehovet egentligen av skog är 20 miljoner ton per år. 20 miljoner ton behöver transporteras ut ur den här delen som finns efter Inlandsbanan. Och där kan man säga att vi pratar om att vi ska transportera ut det här. Och det gör vi ju då idag, va? Därför att tyvärr så har vi inte allt för många skogsindustrier i inlandet. Men i framtiden, om vi nu ska nå en fossiloberoende fordonsflotta exempelvis, så behöver vi kanske göra biobränsle för fordonsindustrin. Och då kanske vi ska lägga det efter Inlandsbanan. Då slipper vi transportera en massa vatten. Varje stock innehåller 50% vatten nästan. Och så förädlar vi det här istället ut efter Inlandsbanan, va? Och kör ut det. Idag så använder vi Inlandsbanan redan idag faktiskt för transporter av skog, men vi skulle kunna använda den mycket mer. Sen är det så här att i Sverige så är pappers- och massaindustrin efter kusten, Östersjökusten, och då kommer tvärbanorna in. Och det har vi också pekat på i den här rapporten, att det gäller att hitta hela det här logistiksystemet med då både Inlandsbanan, tvärbanorna. Mm. Hade du också någon fråga till panelen, till någon i panelen, eller vill du mest? Nej, men man kan väl, säga så här. Nej, men jag tycker liksom så här att jag har sysslat med mycket investeringar under alla mina år som skogsindustrialist. Och egentligen så är det ju faktiskt så att det här är ju små investeringar i förhållande till nytta. Va? Och när man gör en investering så brukar man prata om return on investment, så att säga. Alltså hur snabbt kan man få igen de här pengarna, va?
Och det är klart att när vi då tittar på den här banan när man diskuterar i södra Sverige så pratar vi ju då hundratals miljarder, va? Och det är klart att, vänta nu, vi kuttar av några, va? 1 miljard är 1 000 miljoner. 1 miljard är 1 000 miljoner. Och jag skulle säga så här, den analys vi gjorde för 5 år sedan, det var det att om vi fick 1 miljard så skulle vi liksom kunna jobba med det och även då fixa till Inlandsbanan. Och 1 miljard jämfört med flera 100 miljarder. Va? Men låt oss börja med de här 100 miljonerna. Och då säger jag så här, inte det till straffsparken då, jag räknar mig till Isak och till Per här givetvis, att göra den här investeringen. Vi borde väl göra det. Och innan ni svarar ska jag också säga så här att vi pratar om det här med omledning. Va? Därför att när det var en urspårning på stambanan här för ett år sedan eller 2 år sedan. Logistiksystem, det är liksom det, man flyttar inte malm eller grejer till väg. Va? Utan det är ett logistiksystem. Och det kostade då ett tiotal miljoner per dag för exempelvis SSAB, va? Om inte man hade fått iväg de här varorna. Så jag ställer frågan. När investerar vi? Ja, jag tror att ni nästan redan har fått frågan. Va? Ni, ja. Det låter som att så snart som möjligt när ni har övertygat era partikamrater, tror jag. Är du nöjd med det svaret? Ja, absolut. Men samtidigt kan man säga så här, det gäller ju också att få ut det här budskapet. Va? För att 1/3 av Sveriges skog, 20 miljoner kubikmeter ton per år kommer här. Och det är så här att Sveriges ton stannar om inte det här kommer ut. Mm. Vad vill du säga, Isak? Ja, men till exempel så har ju Sveaskog 20 miljoner hektar skog i Västerbotten. Alltså man satsar nu tillsammans med länsstyrelserna 140 miljoner på att restaurera lite älvar, så det är klart att skogsindustrin, om de känner att det här är affär, så kommer man kunna göra de här investeringarna. Ja, Per? Ja, jag tycker att Gunnar hade ett bra inlägg och han bekräftar ju bara vad som har sagts här tidigare. Sen kan jag inte låta bli att konstatera att den där miljarden Gunnar ville ha till industriella satsningar i Norrlands inland, den fanns ju i form av Inlandsinnovation. Och när vi ifrån tidigare regeringar på Centerinitiativ satte 2 miljarder i Inlandsinnovation för Norrlands inland, så var ju ett av motiven att kunna göra de investeringar som nämndes här i skogsindustrin. De pengarna har försvunnit nu, men vi kommer att fortsätta att jobba för den industriella satsning som med fördel ska ske tillsammans med en upprustning av Inlandsbanan. Ja, har vi några fler frågor från publiken? Där har vi en som viftar. Vill du springa dit med mikrofonen? Säg gärna vem du är och var du kommer från innan du ställer din fråga. Ja, jag heter Leif Lindström och är kommunalråd i Borlänge. Och är känslig lokförare. Jag har jobbat på järnvägen sedan 1975. Och då kan man väl säga så här att det är massor med frågor som växer i mitt huvud. För jag har ju liksom sett längst fram och sett hur det fungerar. Nöjd dig gärna med en i läget nu. Jag är nöjd med en fråga till panelen. En fråga. Nej, kanske ta fler efteråt. Ja, men jag menar på det att järnvägstrafik, det är system. Det är inte banor, utan det är transportsystem. Och då menar jag också på att då är tvärbanorna oerhört viktiga. Jag sitter bredvid för Anders här och vi har ju kämpat, både han och jag, på olika sätt. Jag politiskt och fackligt med Västerdalsbanan. Borde ju naturligtvis ingå i det här konceptet. Jag kan till och med tänka mig att Orsa Bollnäs skulle kunna ingå och andra tvärbanor. För att du måste bygga system och transportidéer innan man börjar på diskutera stora investeringar. Var det en fråga till panelen, till någon i panelen? Ja, det är både ett påstående och en fråga. Men jag menar, jag tycker att det är oerhört viktigt. Ska man satsa på det här? Så då handlar det om att ha en transport, alltså en systemtanke, en affär. Mm. Jag låter Peter svara på den. Jag ser att du också viftar, Per, men vad säger du, Peter? Jo, men absolut, det är självklart att det är en del av det stora transportsystemet, och det är det vi också menar med redundansmöjligheten till exempel. Då. Det är ju det ena, men man behöver också föda sin egen affär, och där ser vi den kortsiktiga möjligheten med kalkat, med korta ansats där. Med en bärighetshöjning, Arvidsjaur, Gällivare, så skulle vi kunna få till ett transportarbete på i princip hela Inlandsbanan med väldigt kort insats. Och när man påvisar sitt eget existensberättigande, då är det också mycket lättare att gå nästa steg. Men totalen, jag håller absolut med om det.
Jag var där hemma vart och borta match där för att fortsätta idrottsvärlden. Mm. Ja, Per, vad vill du säga? Jag håller med Leif och Peter, det är kloka ord har sagt. Men jag tror att för att få igenom nu investeringsbesluten i den politiska världen så är det bra om man tar det i några steg. Men man ska för att underlätta det dessutom gärna bestämma sig för ett transportsystem som är större än bara nuvarande Inlandsbanan. Och jag tror att man i det nyutvecklade transportsystemet också förutom att plocka in tvärbanorna ska plocka in den gamla delen av södra Inlandsbanan från Mora och söderut. Eller andra banor i västra Dalarna som idag behöver investeras eller inte nyttjas. Där har vi en fråga här framme. Ska vi se om det fungerar? Ja, du säger ditt namn igen gärna. Tommy Jonsson, Trafikverket. Vi ledde en utredning här om Inlandsbanan för några år sedan som en följd av kapacitetsutredningen som missade Inlandsbanan. Jag vet inte varför den inte kom med, men den var i alla fall inte med. Så vi gjorde en särskild utredning på den. Och då tittar vi på, det finns väldigt mycket potential vad det gäller Inlandsbanan. Väldigt bra. Men hur mycket av det här kommer realiseras? Nu har vi sett där att man har gjort på turismsidan där, det har kommit efter faktiskt, jätteintressant. Kalken var också uppe till diskussion då. Men hur vi än vänder och vred på skogsindustrins behov, både vad det gäller timmer, vad det gäller massaved och vad det gäller grot, så var det tvärbanorna där flödena skulle kunna hantera. Och det blev faktiskt inte så mycket kvar på Inlandsbanan. Hur ser det ut nu? Har den marknaden förändrats? Utifrån vem vill du fråga? Det är väl snarast Gunnar, eller vad heter du där? Vill du ge ett kort svar på det, Gunnar? Hoppa in här lite grann i panelen. Det är en alldeles relevant fråga, va? Nu är det så att det investeras, sen ni gjorde den här utredningen så investeras det just nu 20 miljarder i svensk skogsindustri, varav i Sundsvallsområdet 8 miljarder. Det är inget svar egentligen på om det kommer bli en större intresse för Inlandsbanan, men det måste ut mera råvara till industri, befintlig industri. Och det är klart att jag tror ju att vi kommer att ha ett större behov än vad vi har idag för att använda Inlandsbanan för att få ut det. Tack. Då har vi en sista fråga här. Springer du med mikrofonen där? Tack. Säg gärna vem du är, var du kommer från innan du ställer din fråga. Ja, jag heter Kajsa Abrahamsson och jag är ordförande i Inlandsbanan. Kommer från Sorsele. Det är så att vi har ju tagit en vision att vi ska vara den drivkraft för inlandet. Och det innebär ju att vi inte bara den nuvarande Inlandsbanan ska vara med, utan även den södra delen. Och till det kopplat tvärbanorna. För att man får en helhet så att man kan känna igen sig på de här kartorna som har visats idag. Att det inte bara är ett tomt streck. Hade du en fråga till någon i panelen eller vill du bara komplettera? Nej, det är bara en kommentar till att den oro som också råder kanske i panelen. Att inte vi är överens i de olika partierna. Men det är vi idag. Vi är rörande överens att vi ska ha en levande inlandsbana från Gällivare till Kristinehamn plus tvärbanorna. Tack så mycket. Ett lugnare besked också till panelen. Jag tycker tvärtom att vi har varit rörande överens faktiskt. Vi har under den här gångna timmen en kvart plus en trekvart pratat om hur Inlandsbanan skulle kunna betyda ännu mer för Norrlands inland i framtiden. Både när det gäller kollektivtrafik och godstransporter. Tåget kan alltså, tror vi här, delvis ersätta bussar i kollektivtrafiken. Men också tyngre lastbilar på våra vägar. Som ju till stor del också kört på fossila bränslen idag. Med ganska små investeringar. Och vi pratar här om liksom god ROI, alltså return on investment, är alltså väldigt lönsamt att göra de här investeringarna. Även riksdagsledamöterna i gänget här tycker att jo, det är nog ganska små investeringar. Och har skakat hand här på att det här ska hållas ett seminarium om i höst. Det tycker jag låter väldigt bra. Mycket tydliga besked skulle jag säga både från Centerpartiet och Socialdemokraterna här. Förkroppsligade av Per och Isak. Om hur de ska fortsätta arbeta för Inlandsbanan framöver. Det har också varit tydligt att näringslivet måste ligga på och trycka på både politiker och andra här för att få det här att bli verklighet. Så att där har vi liksom en liten uppgift även till andra här i sammanhanget. Det här är ju självklart frågor som inte minst Inlandsbanan själva kommer fortsätta att driva. Både här i Almedalen och framöver, eller hur Peter? Ja, men det är
förstås ett intensivt arbete i det här. Och utifrån att vi har 15 kommuner som äger oss och vi har ett avtal med staten, så är ju det här en komplex situation. Det är ju 11% av järnvägssverige, om jag ska reflektera lite grann till Lena Eriksson och min kollega på Trafikverket, som har resterande del med just lite industrispår. Mm. Så det här är ju inte bara, om man säger så. Nej. Och med det så vill jag tacka alla er som har varit här och lyssnat, och tacka även till er som ser det här via webben eller kanske i efterhand. Och såklart en stor applåd för Anders, Isak, Peter och Per.